Otroligt! Nytt år, ny jag, samma EA. Ja, så är det. Alltså min första video detta året och det känns fantastiskt. Jag vill kunna göra vissa grejer detta året som jag inte gjorde förra året. Jag la upp lite skit i stort sett förra året. Jag vill vara så duktig jag kan vara. Jag vill sätta ribban väldigt, väldigt högt. För lite mindre än ett år sedan tror jag så spelade jag in den här videon. Spela Fortnite i 24 timmar. Där jag alltid skulle testa och se hur pass bra man blev på ett spel om man spelade 24 timmar i sträck. Om du satt och grindade på ett spel i ett dygn i sträck utan att sova, blir man bättre på spelet. Jag gjorde ju detta med Fortnite som sagt, och idag vill jag ta och ge mig på vårt älskade spel FIFA 20, som är så jättebra och roligt i 24 timmar. Vi älskar det där spelet, det gör vi verkligen. Men vad jag gjorde igår, det var att jag köpte ett lag för 4 miljoner coins. Så vad som är så bra nu är att jag har kvalificerat mig in i Weekend League. Vi ska spela 30 matcher och jag ska spela så bra jag bara kan. Mitt bästa rekord var 22 vinster tror jag. Så jag var alltså en vinst ifrån Elite. Och då får man ha i åtanke att jag spelade knappt förra året heller. Men först och främst, när vi spelade in Fortnite i 24 timmar så behövde jag lite goodies. Jag behövde lite energidrycker. Och jag behöver givetvis mat för att överleva dessa 24 timmarna. Så det är vad vi ska fixa. Sen tar vi och återkommer och spelar lite. Det låter kul. Prenumerera nu, slå på notifikationsknappen. Alla notiser ska på. Det är typ som en tvåstegsverifiering. Alla ni 130 000 människor som prenumererar på min kanal, ni måste trycka på notifikationsknappen också. Annars blir ni inte uppdaterade. De har varit och handlat lite goodies. Eller ej. Du kanske undrar, vad köpte du för någonting? 1, 2, 3, 4. Och sen lite taco grejer på det. Plus att vi var på apoteket och köpte denna till dig. Vad är det? Det är nässpray. Så, vi ska alldeles strax sätta igång och spela vår första match i Weekend League. En match av 30. 30-0 incoming. Okej, jag sitter här nu och jag är inte jättetaggad faktiskt. Vi har inte ens börjat ännu och jag känner att jag är lite lätt trött. Jag har ingen energi, jag har ingenting. Så det börjar inte jättebra. Åh, man. Nu känner jag mig redo. Jag tycker ändå vi hoppar in i första matchen. Vi vinner första matchen. Vi kan gå 1-0 i alla fall. Men vi kör första matchen nu, jag är... Ja, taggad vet jag inte, men vi får hoppas på det bästa. 1-0, det lär inte vara några stora problem. Där rök första. Detta jävla skitspelet! Fan vad detta är bullshit! Det... AJ! Han letar sig in i stappen. Den här killen spelar ju Weekend League lite då och då. Aj, det där får inte ske! Det första som händer är ett stolpskott. Det var klart det var. Måste Ronaldo 1-0! Kanon! Amen! Kolla! Vilket sicket skitspel! 2-0, så jäkla skönt. Korrekt. Ronaldo 3-0. Jadå! Och en rage quit första matchen. Kom igen, bara lämna. Lämna! Kosmiskt korrekt! Rättvisan talar. 3-0, rage quit första matchen. 1-0 i matchen. Nu kör vi. Okej, lite annorlunda lag. Aj, det är Neymar med stolpen alltså. Det är någonting. Ja då, 1-0, kom igen. Så Neymar! Neymar har skjutit 3 gånger, han har 3 stolpskott. Det är det sjukaste jag har sett. 2-0. 3 stolpskott alltså, det är det sjukaste jag har sett. Nej, det måste jag bli bättre på. Alltså
också och det där också. Det är liksom enkla mål jag ska göra som jag inte gör. Kolla, nu resulterar det i 2-1 istället. Så ja, 3-1. Okej. 3-3, vad är det frågan om? Sätt den nu, stolpträff, men hur gick den in? Kom igen. Så ja, Neymar. 5-3, Neymar gör alla målen. Jag har ett problem, jag måste vara klinisk framför mål. Som sånt där, jag vet inte vad det är. Som en ytterback, jag vet inte heller vad Mendy sysslar med. Nu är det inte bra, jag... Aj. Det är inte sant. Kan jag någonsin få någonting med mig? Kom igen. Åh ja. Stick. Åh ja. Alltså. Han ska ju inte få lov att göra de där räddningarna. Nu sätter vi den på returen, men det är det jag menar. Jag fattar inte hur... Ja. Varför hans målvakt kan vara hur bra som helst. Men inte min. Så är det varje gång. Aj, aj, aj. Alltså, Balotelli är bra på spelet. Nu stänger vi matchen. Rött kort. Och det är kört. 7-6, vad är det för orimlig match? Han får gult kort för ett frilägesutvisning. Men det måste vara match, och det är det. 2-0! Nej, jag får inte byta till den spelaren jag vill. Och det är inte där jag vill passa heller. Alltså, det är ett sånt skitspel. Nu blir jag frustrerad. Ja då, kom igen. Jag vet inte om det är så rättvist, men det är mitt mål. Ah, skottfint. Nej, nej, nej. Skit i det. Sätt den bara. Aj. Ah, haha. Bort då. Snälla. Ah. Kom igen. Ha tur nu. Aj, vad är det för skott? Det är det värsta sätt. Fan. Om det bara vore där man passar. Alltså! Titta vad tråkigt, den kan inte välja spelare! Jag vill vara Van Dijk, jag trycker en gång! Ska han pausa? Snälla EA Sports, fixa ert skitspel. Vad är meningen med ett spel när man inte ens kan få spela spelet själv? Spelet ska avgöras beroende på hur duktig man är. En match ska man vinna beroende på hur man styr sina spelare. Varför kan man då inte få lov att styra sina spelare? Fattar inte det. Den här killen är jätteduktig dock. Kom igen. Amen. Hur går han ifrån bollen? Kolla, nu maskar han i 5 minuter. Ja då, korrekt! Äntligen gör jag någonting jag inte brukar göra. Det är att skjuta direkt. Oj, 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 vad skönt det där var. Vilken tur han har. Alltså, det är det jag menar. Man bryter bollen, men... Alltså! Den där extra touchen tog inte jag. Åh! Titta på det där! Vad ska jag göra där? Detta är som förbannad ut här. Titta på detta. Och så är det en sån vidrig människa som jag möter. Jag kommer göra det klassiska misstaget nu och spela en match till. Det är dessa typiska sweatlagen man kommer upp mot. Ja då! Amen! Om det blir mål nu. Ja, det blir det ju. Det är så tråkigt! Det är så fruktansvärt tråkigt! Aj, du driver med mig! Visa ut svinet då! Alltså... Där, jag lovar er, det hade så varit mål. Och sen i förra matchen, då gör vi liksom 1-1 eller 2-2 eller vad det blir i 90-onde. Och tar det till förlängning och har momentum och så förlorar vi ändå. Ja, och så får man börja härifrån liksom. Aj, det är inte sant. Aj, jag har inga ord alltså. Nu är det till och med så illa att jag sitter här frustrerad och diskuterar. Och till och med Amanda håller med om hur uppgjort spelet är. Det är som i Candy Crush också. Alltså, man är inte smartare. Man vet att spelet är så tråkigt. Mm. Inte nog med att de riggar spelen. De liksom så här gör bort sig varje dag. Till exempel de som skulle öppna sina Weekend League Rewards nu denna veckan. Alltså, du ska få liksom priser för att du spelar här på helgerna. Ja. De fick inte ens sina priser. Vadå?
när de skulle öppna sina belöningar, då fick de alltså riktigt, riktigt urusla guldspelare när de ska få såna här röda spelare. För att EA hade gjort bort sig. Sen så var det så många som klagade, så sen la EA upp på sin Twitter att ni som inte öppnar de här era paket inom 2 timmar förrän de släppte, ni får inte belöningar. Hur är tanken då att de i Amerika, de ligger 7 timmar back, och när vi får våra belöningar då är det liksom så här jättetidigt på morgonen. Vem är ens vaken då? Vem är vaken då för att spela ett spel? Man får liksom ingen förvarning heller. Ni måste öppna era belöningar. Kompensera, det finns inget som heter. Och så spelar man ert spel och man blir inte ens belönad för att göra det. Visst, jag får åka till London och Berlin och Amsterdam och vart det nu är för att testa ert spel. Men alltså, det kan ju inte... Olle, är du sur? Nu går vi 2-2. Jag trodde vi skulle få liksom en sån här jättewinning streak som jag fick en gång på typ så här 16 vinster eller något och inga förluster. Men nej, det blev inte så. Hur länge sedan var det? 1,5 år sedan. Fel FIFA, Olle. Det är så tråkigt. Detta är så tråkigt. Jag ska spela ett spel 24 timmar. I värsta fall, jag kommer köra mina 30 matcher. Det kommer jag göra oavsett hur det än går. Sen får vi köra drafts eller vad som helst. För att detta är vedervärdigt. Jag tror bara att du är hungrig, Mocke. Det gör det med. Ska vi ha tacos? Det blir. Hacka lök, ska vi ha lite guacamole här. Tacos som man ätit en del som man flyttar hit. Det är så gott så att vi äter det jätte ofta. Titta på detta, oj oj oj. Jag älskar guacamole, det blir bra. Vi dricker ju aldrig alkohol längre, men vi gjorde det på nyår för att sedan ta en lång break. Men det var faktiskt som så här att vi fick till och med en cider och en öl över. Så den får vi faktiskt ta avnjuta nu för att sen fasta i 208 år. Nej, vad du gjorde bort dig! Och så skojar du med mig! Still man får alltid själv. Nu har vi ätit god mat. Och nu är det dags igen. Sweatfest. Aj, det finns inte alltså. Straff får man inte, nej. Aj, det är galet. What? Jag chippade ju! Jag tryckte chip! Ja, det var riktigt snyggt. Snyggt. Ja då! Quaison! Vilken kille! Hoppla! Åh, oh, Neymar. Du är en gud. Du är en gud, du är så bra. Ohohoho. Jag fattar inte hur den kan gå in. Aj, Neymar och stolpen, ni är bästa kompisar. Ah, så Neymar och stolpen. Det är typ 7:e gången Neymar träffar stolpen. Ah, så. Vad ska jag göra? Det här jag bryter. Ja då. Jag får frispark för det där. Nej, det är ett jävla skämt. Åh, vilken pass och Garincha, alltså. Vilken pass. Ah, jag bara hade kunnat få byta till han från... Aj. Han ska inte få göra 3 sådana där mål. Ja, byt. Ah, nu fick jag byta. Ja, han gör alla sina mål sådär. Kan inte försvara mot det heller. Det är Alexander Arnold, han är för dålig. Va? Vad hände där? Åh! Det är mitt FIFA. Det är så här det ser ut varje helg. Kolla, nu kommer skottfinten. Ja. Sen nu gör vi ett mål till. Kolla här, nu kommer jag gå ut i förväg. Ja, det hjälper inte. Alla mål ser ledande ut och det finns inget jag kan göra. Även om jag trycker där och jag ändrar spelare med den. Inget sker. Inget händer. Inget. Så det var det värsta jag sett. Skitsamma hur det går. Det är liksom... Vad är meningen? Kanske blir mitt absolut sämsta weekend league. Detta är liksom ett starterlag man har i början på spelet.
Men alltså, ja. Alltså, jag fattar inte det. Det blir alltid såna där räddningar. Hur många såna räddningar har det varit? Sätt den, tack. Jag vill att det ska, ja. Kolla dem, spring! Kan jag få byta? Där fick jag byta. Fattar ni vad jag menar? Jag ville byta till han 3 gånger. Tack. Jag fattar inte. Ja då, det var matchen. Såja. Såja. Okej. Måtte du väl. Tack! Andra målet han gör. Detta är då alltså 9:e matchen. Ja då. Ja då. 6-3. Okej, så 3 vinster på raken. Det ska ju gå 6-0 nu. Ja då. Åh, vad tör jag har. Men äntligen får jag mitt gratismål. Tack! Kvitta den. Ja då. 7-3, så det är helt okej. Lite trött på att sitta så här och spela hela tiden, men det är vad vi ska göra. Och nu ska jag på toa och slå en skälla. Jo. Nu återgår vi inte att spela mer. Tvätta händerna måste man också göra. Måste vara en fin kille. Jaha, då var det dags igen. 2 hours later. Detta är det värsta tänkbara skitet man kan spela. Kolla hans räddningar. Jag vet inte hur många räddningar han gjorde där. Och så missar jag öppet mål här i 85:e minuten. Vad? Alltså jag har aldrig spelat så här dåligt. Hur kommer det sig? Vad är det som välj? Varför? Jag trodde det skulle bli en rolig video. Nu går vi 7-6, fattar ni? 7. Nästan lika många förluster som vinster. Jag kan bara förlora 4 matcher till. Tänk om jag förlorar 4 matcher till, då måste jag vinna alla för att få, vad är det, guldet? Nej, elit kan vi glömma. Jag har köpt ett lag för 4 miljoner coins, fattar ni? Jag är så lack. Alltså det känns ju meningslöst. Vad är tanken? Här ska man ändå vilja visa er typ att oj, titta här vilket bra spel vi har och det går bra och det är kul och jag vinner hela tiden. Men nej då, det är precis tvärtom. Jag förlorar och det är skittråkigt som det är. Och bullshit, det är bara förnamnet. Jag fattar inte hur. På riktigt, nej, jag fattar inte varför inte mitt lag presterar och jag tycker så synd om denna människa som sitter här duktigt och redigerar och jobbar på vanligt vis. Visserligen mitt jobb också att spela detta så jag sen lägger upp för er, men detta spelet kommer bli min död. Nu ska jag ta en break ett tag. Jag klarar inte, jag har så ont i huvudet. Jag gillar inte det. Formationen, det går liksom inte att spela. Jag har ett jättebra lag men det går inte att spela med dem. Och jag kan liksom inte gå in i en match och sen klaga, utan i så fall så får jag göra något åt det. Om det har med taktiken att göra, antar jag, för att Mbappé är det bäst på spelet, säger alla. Och jag köpte honom för att testa honom, men han funkar inte för mig. Ronaldo är bra, Neymar är bra, Garincha är bra, men Mbappé är inte bra. För mig. Det är tråkigt för mitt rekord är så pass dåligt nu så att det är liksom, det blir inte kul typ. Så antingen så får jag rädda upp det på något vänster. Det känns segt. Det går inte. Det bara är så. Jag har tagit breaks och det blir ändå fel. Känns inte bra. Titta här. 2 mål med Mbappé tror jag. Jag har spelat 18 matcher nu. 2 mål. Okej, nu passar han ju bara. Han vet inte ens vart han passar själv. Tack! Mbappé får äntligen göra ett mål. Woohoo! Kan jag få frispark någon gång för det där då? Jag får frispark emot mig bara som en liten knuff. Vad är det där? Det är mobbning. Aj! Ja då! Kanske det börjar hända någonting. Ja, då var det förlust igen. 12-8, bra resultat. Det har skett sig lite och sånt för att det hade ju varit möjligt om man inte hade förlorat 8 gånger, men... 12-8, och den borde jag ha vunnit. Detta spelet går mig på nerverna så jag kan smälla mitt av, alltså. Så 12 vinster, 10 matcher kvar. Vad tror du jag går? Oj, hur många matcher du spelar? Jag har 10 kvar. Du spelar 20 matcher? Ja. Fan då? Då har du spelat mycket, då har du stressat igenom, så då går du 12-8. Japp! 12-8 går jag. Och det är så kast. Du tror inte att det beror på att du stressar matchen, för det är inte vanligt att spela 20 matcher. Nej, det är liksom enkla matcher jag borde vinna. Jag borde väl kanske gå 14-6 kanske, låter rimligt. 15-5 kanske. Kanske inte denna helgen, men en annan. Men jag tar det lugnt. Det tror jag också.
Du var ju bra på det här spelet. Ja. Då ska vi se vad vi får för lag då. Ja, oh, det är det gamla vanliga Sweat. Varför kör alla med Kent på vänster utanför? Åh, oh, vad tur. 1-1. Jag vet inte hur länge jag har spelat nu. Jag tror jag har spelat 10 timmar nu. Denna formationen är bajs. 2-2. Garincha är bra alltså. Har det med. Ja, oh, så får han med sig den. Alltså, det är sån tur. Du är ju en elit. Åh, oh, han passar fel. Han är en ful kille här i mål. Där har vi den. Virgil! Är min? Åh, oh, han fick göra ett mål. Kul! Ja, oh, så kommer den, ja. Kul. Så jäkla bull. Det är så mitt weekend ligger sett ut, Johan. Åh, oh, vad tör jag har. Åh, oh, vad tör jag har! Självmål, va? What? Finns ingen jag kan göra. Jag läste den. Det är så... Och nu, hur kör vi? Oj, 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 oj. Vad i... Han får aldrig ta dem. Det... Nej! Nej, nu ska jag dra Bayer. 54 mål. Ja, men din lille... Men snälla! Han måste göra mål! Han måste göra mål! Han måste göra mål! Om du vinner nu så vinner jag. Jag vann! Vad? Vad hände nyss? Jag gick in i matchen och avslutades direkt och sen kommer det upp en blå skärm på min. Mitt FIFA avslutades! Får jag förlust för det? Ja! Det blir torsk, du disconnectade. Får jag förlust för det? Och då är jag upp. Jo. Det verkar som att anslutningen bröts. Nu måste jag kolla här. Ja, jag förlorar. Jag fick en förlust på det. Okej, okay, jag mår riktigt, riktigt dåligt. Jag satt här och... Alltså, jag är så lack. Jag vet inte vad för klockan är. Den är 20:20 på natten. Och nu så har jag suttit i Discord med Johan. Spelat FIFA mot honom. Och så spelar jag 3-4-5 matcher. Off cam. För jag tänkte jag skiter i detta nu. För EA kickar ut mig en match. Och jag har ingen lust att spela Weekend League. Så att det gick som det gick. Och nu har man bara suttit och lallat. Och bara när man har legat under med 1-0 så har man rage-quittat matchen. Så det var rätt dumt. Jag skulle haft med allting här. Och bara visat er hur det gick på riktigt. Det gick dåligt, tappade på koncentrationen. Och så satt jag här vid bordet nu med Amanda och jag sa att det blir ingen video. Så sa jag att vi skulle spela in till nästa helg istället. Nu har jag redan spelat typ alla mina matcher. Så det har ju gått som det har gått. Men strunt samma. Jag får spela Weekend League en annan gång. Inte att vara vaken till 24 timmar men kanske en riktig video. Där jag då gör så gott jag kan och verkligen försöker och få testa mitt lag innan jag går in i Weekend League. Jag har en match kvar som jag kan spela. Sen blir det ingen mer. Det blir lite footroft och sånt. Så det är skönt att ha det här avklarat. Vi får hålla oss till uppgiften 24 timmar. Och så, nu är klockan 20:20. Jag vet inte, jag har spelat väldigt mycket idag. Och jag är helt slut i huvudet. Men jag tackar Amanda för att det är hennes förtjänst att denna videon blir av. Annars hade den inte blivit det. För jag var så lack, jag bara, vi struntar i allting dum idé. Och varken 24 timmar, men... Det är faktiskt det videon går ut på och när man stressar igenom Weekend League så går det skit. Så jag har 13 vinster just när jag har 4 matcher kvar. Men jag kommer bara spela en match till 14 vinster då så jag får lite belöningar. Det har aldrig gått så här dåligt och en trött Olle som spelar så det blir inget. Men 24 timmar ska det vara och jag är så trött. Ja. Sista matchen om vi vinner då alltså. Ska vi streama varje dag? Så ja! Som... Aj, alltså det är... Vad är det för bullshit-mål? Ja då! Guld 3. Okej, okay, så klockan är nu 20:06. Varför är jag tyst? Det är för att Amanda sover. Jag spelar draft och Johan har gjort thumbnail. Nej, hon har funnit för vid det blev.
Klockan är 5:05 och det känns rätt meningslöst att sitta här. Då jag inte kommer klippa in. Som ni ser på mina ögon så är jag helt förstörd. Men jag kommer kämpa mig igenom. Däremot så känns det rätt meningslöst. Och att ha flera timmar gameplay i videon så jag kommer antagligen återkomma om någon timme efter jag har spelat ännu mer. Det var långt gott. Kanelbulle till oss två nu. Okej, så klockan är... Jag är som en zombie alltså. 15:33 och efter vårt kanelbullar igår så gick jag in i mitt kejk. Amanda slockna och jag vet kanelbullar, minns du inte det? Till och med jag minns det. Och sen gick jag in och spelade mer FIFA. Jag spelar inte FIFA konstant varje minut, men i stort sett, och det gick ingen vidare. Jag var jättetrött och sen när jag kliade mig i ögonen så var det som att man hade sand i ögonen. Jag har blivit täppt nu. Jag mår som en råtta. Jag vill bara gå och lägga mig nu, men det kan jag inte göra. Jag måste lägga mig i bra tid. Åh, herregud. Måste lägga mig i bra tid så jag kan vända tillbaka på dygnet sen. Men detta är absolut ingenting jag rekommenderar att göra hemma. Det är ingenting man tjänar på. Tvärtom, man mår bara jättedåligt. Och du vänder på ditt dygn och det är sen svårt att vända tillbaks. Det är typ en timme, en och en halv timme kvar tills vi alltså har spelat i 24 timmar. Men jag har varit vaken långt över 24 timmar. Amanda har gjort kaffe. Amanda har vaknat. Och Amanda kollar på solnedgången. Alltså. Så ska vi spela en till två matcher till och sen så får jag ge upp. Skönt. Du har varit lack i 24 timmar. Okej, nu har det definitivt gått 24 timmar. Klockan är 17:25 och vid detta laget, nu har jag varit inne och duschat och så vidare. Och nu senaste, ni har sett så mycket FIFA nu så det är inte lönt att visa mer. Men nu på det senaste laget så har jag bara grindat och jag är så, alltså jag är trött, men nu när jag tog en dusch så piggnade jag till lite och nu är jag så pass trött som man inte ens är trött. Jag tror ni kan relatera. Jag önskar jag kunde vara lite mer hypad, men dessvärre kan jag inte det! Så, detta har definitivt varit en utmaning. Detta var betydligt jobbigare än att spela Fortnite. FIFA är så frustrerande. Det är ett så frustrerande spel. Och desto längre och mer du spelar i rad, desto sämre blir man faktiskt på spelet. Och det vet alla proffs, det vet alla. Köra för Champions 30 matcher på en kväll är inte optimalt. Men detta är allting för denna videon. Jag hoppas verkligen att ni har gillat den. Vill ni att jag ska göra liknande grejer, spela ett annat spel i 24 timmar, så får ni ta och kommentera vilket här nere. Och så vad jag funderar på att göra, det är att köra Weekend League varje helg och försöka summera hur det gick varje helg. Då ska jag givetvis lägga upp matcherna på fredag, lördag och söndag så att jag inte spelar allting på samma gång. Glöm nu definitivt inte att prenumerera och gilla denna videon. Ring klockan ska ni trycka på också för att bli uppdaterade för varje video jag släpper. Nu så ska vi väl vänta 2,5 timme, 3 timmar, sen ska jag gå och lägga mig. Så jag vaknar tidigt imorgon och är utvilad förhoppningsvis. Så sköt om er, ha det bäst. Glöm inte att prenumerera och tryck på ringklockan så syns vi i nästa video. Godnatt.